Ja, Porsberg. 3-2 mot Södertälje. Förlust. Och hur går reflektionen och tankarna efter matchen nu? Ja, jag tycker inte vi kom upp i nivå riktigt. Tycker de får komma in för lätt på kasse och allt sånt där. Så det är för dåligt enkelt. Och du gjorde ändå ett powerplay-mål. Och hur tycker du den spelformen fungerar för dig nu? Ja, bättre och bättre. Jag har inte spelat så mycket powerplay nu när jag var där borta i Timrå, så att jag börjar komma in i det. Och vad kan du ta med dig från den här matchen till nästa? Jag tycker ändå vi skapar bra tryck i PP och så har vi några långa anfall i 5-5. Och så det gäller att vara vass när man får chans. Det är bara att kämpa på så kommer det alltså. Yes. Tack.